Jag tror det är bra om vi politiker tar ansvar långsiktigt för Sverige, och då tror jag det är bra om vi över blockgränserna kan komma överens om principerna för en skattereform, även om det är en väldigt lång väg att vandra dit. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi sänker skatten på arbete, att det lönar sig bättre att utbilda sig, att det lönar sig bättre att ta ansvar på jobbet. Det är inte minst viktigt för TCOs medlemmar. Jag tänker på barnmorskor, lärare som varje dag gör en ovärderlig insats i välfärdens kärna. Och de ska också få betalt för det, och då måste vi förändra skatterna så att det lönar sig bättre att utbilda sig, ta ansvar och arbeta.